andén de la estación, bajo el sol abrasador, tú hablabas de un rascacielos del cielo de Nueva York. Oh, vi ska prata om magnesium. Ja. Magnesium, det är ett grundämne som framställs i ren form 1808. Så det tidigare mineralen hamnat i skuggan. Ja. Magnesium har stor betydelse till bland annat kroppens kolhydrat- och proteinomsättning. Magnesium påverkar också kroppens muskler och nerver. Dessutom blir man starkare i uppbyggnaden och benstommen och tänderna samt hjärta- och blodcirkulationen blir bättre. Det finns studier om att vi i Sverige äter mindre magnesium för varje dag än vad Livsmedelsverket med flera rekommenderar. Vill man att sin kropp ska få magnesium och må bra, då ska man äta mångsidig och mycket grönsaker. Pensionärer och ungdomar visar sig få i sig för lite magnesium i den mat de äter. Behov. Det dagliga behovet är 330 milligram. Det anses rimligt med ett extra tillskott under graviditet och amning. Funktion. Magnesium förbättrar allmänt motståndskraften och är nödvändigt för cellernas funktion. Detta är också viktigt för hjärtat och hela blodcirkulationssystemet. Nerv- och muskelceller är beroende av magnesium för sin funktion. Magnesium är också viktigt för proteinsyntesen och ingår i ett flertal enzymer. Magnesiumbrist kan ge sig till känna i form av nervositet och skakningar, förvirringar, rytmstörningar i hjärtat, apati, minnesluckor och koncentrationsförmågan blir sämre. Om man är sjuk eller spyr eller har diarré, vill man äta mycket magnesium. Eller om man är alkoholist, annars kan man få stora problem i kroppen. Förekomst. Magnesium finns framförallt i gröna grönsaker, vetekläck, vetegrodda, havregryn, nötter och även i fisk och kött. Ja, det var allt ifrån här. Magnesium här ikväll. God kväll. God kväll. Vi för årskurs 9 i Livsund har fördjupat oss i näringsämnena. Och jag ska nu redovisa för fluor. Fluor finns till 95% i tänderna och skelettet. Även kalcium och fosfor finns i skelettet och tänderna. Fluor ger tänderna och skelettets hårdhet. När man är mellan 1-3 år kommer våra mjölktänder och tändemärgen bildas. Sedan fortsätter tandbildningen till 20 års ålder. Och den tiden är det väldigt viktigt att man tillsätter fluor till kroppen. Men tändernas vävnader bryts ner och byggs upp ständigt, så kosten ska bestå av alla näringsämnen. Karies. Har man för mycket saccharos i kroppen och har dålig tandhygien, så kan man ha lätt för att få folksjukdomen karies. För att linda karies sköljer eller penslar man tänderna med fluor, så att sjukdomens framfart lindras, så att tandläkarna hinner reparera skadorna. Karies drabbar ofta skolbarn. Hur man får i sig fluor. Fluor finns i en liten mängd i mjölk, bröd, kött, grönsaker, frukt. Ja, i stort sett ifrån djur, växter och från havet. Mest fluor finner man i dricksvatten från djupborrade brunnar. Den normala fluorhalten i dricksvatten är 1 mg liter vatten. I tätorter och i städer är fluorhalten oftast låg, eftersom man tar dricksvatten från sjöar och vattendrag där fluorhalten är låg. Ett exempel är att i Döderhult ligger fluorhalten i 1 liter vatten på 4,5 mg. Och i Göteborg ligger fluormängden på 0,1 mg. Om du vill veta hur fluorhalten ligger i druvor kan du kontakta
hälsovårdsnämnden i din kommun. Får man för lite fluor i sig är risken för att man får karies väldigt stor. Och karies är vanligast i tätorter och städerna. Det är väldigt lätt att få benskörhet också i skelettet om man får lite fluor i sig. Får man för mycket fluor i sig kan man skada tandemaljen. Och om man både har för hög fluorhalt och fluorplänsning och fluortandkräm, då är risken väldigt stor att man får fluorus. Fluorus är en sjukdom som först ger vita fläckar på emaljen, sedan blir fläckarna bruna eller gulfärgade. Fluorus är obotligt. Klart. Zink får vi i oss främst genom att äta nötkött, lever, ärtor, grovbröd, ost, ägg och mjölk bland annat. Äldre människor som äter lite och ensidigt kan riskera att få för lite zink via maten. I vårt land får vi oss ungefär 10 mg zink per dag inom maten, vilket är lägre än vad internationella rekommendationer föreskriver. 15 mg i normalfallet, 20 mg i graviditet och 25 mg i amning. Så mycket zink är det svårt att ta in enbart via maten. Å andra sidan finns det inte heller några vetenskapliga undersökningar som tyder på att lägre zinkintag är det rekommenderade skulle vara direkt skadligt. Allt för kaloririkt. Med en typiskt raffinerande kost måste man faktiskt äta så mycket som 4500 kalorier per dag för att komma upp till den rekommenderade gränsen 20 mg per dag under graviditet. Man har forskat mycket om zink och dess roll för vår hälsa. Ja. Sårämnen. Spårämnen! Av över 20-talet spårämnen har magnesium, zink, koppar, fluor och jod visats ha några direkta betydelser för skelettet. När det gäller absorptioner av dessa ämnen i tarmen och transport i kroppen kan man ej betrakta dem helt enskilt då det förekommer i bestämda jämviktsförhållanden och i hög grad utnyttjar samma transportmekanismer. Barn från 0 till 1 år behöver 3-5 mg zink per dag. Ungdomar och vuxna från 11 år behöver 15 mg. Vid graviditet behöver man 20 mg och vid amning 25 mg zink per dag. Livsviktigt. Zinkens betydelse för nybildning av äggviteämnen. Proteinsyntes beror på att zinkbrist hämmar i bildning av det getiska mineralet DNA. Vidare hämmar zinkbrist celldelningar, mitas och nybildning av kroppsvävnad, till exempel vid sårläkning, reparation av skador i hud och skelett. Kan du sluta skratta? Zink har således visat sig nödvändigt för normal tillväxt och såväl växta djur som människor. Till exempel på detta är nybildat insulin i bukspottkörtelns organ. Under 1960-talet fann man att zinktillförelsen ökade läkningen av sår efter operation. Zinkens betydelse för sårläkning påvisades flera det med zinkens roll som spårmetall i en rad enzymer klarledes. Patienter fick en zinktillskott med omkring 35 ml dagligen och kroppstillväxt. Andlig mognad, sexuell mognad, hårväxt och hudförändringar bland annat då normala. Zink skadligt och nyttigt. Zink är en tungmetall och ett miljögift. Men zink är också livsnödvändigt. Det är inte alltid så lätt att dra gränser för vad zink ska bli skadligt istället för nyttigt. Kosten är viktig i det sammanhang. Får vi inte den zink vi behöver störs många av kroppens funktioner. Zink behövs till exempel för att det geniska materialet DNA ska kunna bildas och för att sår ska kunna läka. Ett överskott av zink förbättrar dock inte sårläkningen.
Fosfor. Fosfor och kalcium samarbetar och det behövs för benstommens uppbyggnad, tändernas mineralisering, blodets koagulering, cellernas tillväxt och funktion, kolhydraternas nedbrytning. Fosfor i fosfater. Behovet av fosfor är störst under uppväxtåren. Fosfor och kalcium är huvudbeståndsdelen i benstommen och tänderna, även de mjuka vävnaderna och kroppens vätskor, till exempel nervsubstansen, hjärnan och blodet innehåller fosfor. Kroppens kalcium och fosfor finns till största delen i benstommen som kalciumfosfat. För att kalciumfosfat ska kunna bildas måste alltså både kalcium och fosfor tillföras med kosten. Vitamin D är nödvändigt för att man ska kunna tillgodogöra sig kalcium och fosfor. Fosfor finns i de flesta livsmedel, i till exempel ost, jordnötter, rågflingor, hönskött, nötkött och mjölk. Brist på kalcium och fosfor medför hos barn och ungdom till rakatism, engelska sjukan, hos äldre till benskörhet, urkalkning. Men det är mycket sällsynt med de här sjukdomarna. Kalium. Vad är kalium för något? Kalium är en av de många mineraler som kroppen behöver för att funktionen ska gå av sig själv. Kalium finns i grönsaker, frukt, potatis, spannmålsprodukter och torkad frukt. För mycket kalium är lika galet som för lite. En helt vanlig frisk människa får i sig tillräckligt med kalium genom att äta väl varierad mat. Med frukost, lunch, middag, kvällsmat kommer måltiden att ge 2-6 gram kalium ungefär. Kalium tas upp av njurarna, vilket betyder att det följer med i urinet. Även kräkningar och diarréer kan medföra att kalium sköljs ut ur kroppen. Kaliumbrist är sällsynt i vårt samhälle. Det som först drabbas är personer som går på vattendrivande medicin eller laxermedel. Men dessa personer får i regel tabletter för att ersätta kaliumförlusten. Kalium har bland annat betydelse för regleringen av kroppens syra- och basbalans samt för normala nerv- och muskelfunktioner. Människan innehåller cirka 140 gram kalium. Den större delen av kroppens kalium, cirka 98%, finns i cellerna. Resten finns i plasma och mellancellerna. Tack, tack för applåderna. Jod är ett mineralämne. Jod behövs främst för ämnesomsättningshormonerna som bildas i sköldkörteln och stimulerar förbränningen, bildandet av proteiner och hindrar uppkomsten av struma. Struma upptäcks genom att sköldkörteln svullnar på halsens framsida. Den uppkommer inte bara genom brist på jod. Jod finns i havsvattnet och då förstås också i havsfisk. Jod finns i havsvattnet och då förstås också i all havsfisk. För att inte riskera att få struma bör en vuxen få i sig 0,15 mg per dag. Men det är inte bara bra att få i sig för mycket med jod. Sköldkörtelhormonen kan få så kallad giftstruma. När symptomen uppstående ögon tillkommer kallas tillståndet för Wasedowska sjukan. Vissa kolväxter innehåller strumaframkallande ämnen. Men det behövs stora mängder och man kan äta mycket vitkål varje dag utan att riskera att få struma. I vissa tillfällen används jodsprig för desinfektion, men man kan få för mycket jodbehandling. Det kan medföra hosta, snuva, ögonkatarr, huvudvärk och utslag. Jod förekommer inte bara i havsvattnet, havsfiskar och dylikt. Dels berggrunder och är jodrika och maten och dricksvattnet därifrån har mycket tillfredsställande jodhalt. Fast i andra områden är däremot jodbrist. Man kan motverka detta med exempelvis jodhaltiga gödselmedel eller genom tillskott av jod i foder. Förutom detta joderas hushålls- och bordsaltet i Sverige med 50 mg med natrium och kaliumjodid per kilo salt. Salter innehåller livsmedelsindustrin är inte joderade. Detta kan vara ett problem för de som ofta äter på restaurang eller på andra ställen utanför hemmet. Örtsalter innehåller en viss jodmängd eftersom saltet innehåller ofta havsväxter som till exempel alger och kelp. Selen hittar man i jorden, både i ren form och sammanbundet med svavel. Vi får i oss
selen genom grödor. Det finns väldigt lite selen i marken. 0,01 till 0,04 gram per ton. Cirka 30 mikrogram selen per dag får vi i oss, vilket är alldeles för lite. Vi bör minst få i oss 50 till 200 mikrogram per dag. Det mesta selen finner vi i spannmål, fisk samt inälvsmat. Man ansåg att selen var ett giftigt ämne ända fram till andra världskriget. Men selen är ett giftigt ämne om man får i sig för stora mängder. Selen aktiverar ett skyddsenzym i kroppen som förhindrar att kroppens celler härsknar och dör. Selenbrist. Selenbrist kan bidra till att en rad olika sjukdomar uppkommer. Här följer några. Cancer, särskilt i bröst samt magtarmskanalen. Muskelförtvinning och muskelsmärtor. Tungmetallförgiftning. Försämrad immunförsvar. Gråstarr. Multipel sklerus, senilitet samt vissa hudsjukdomar och reumatism. Järn. En vuxen person har 3-5 gram järn i sin kropp. Järn ingår dessutom i muskelfärgämnet myoglobin och i en del viktiga enzymer som är verksamma i kroppens alla celler. Det är järn som kroppen inte har omedelbart behov av upplagras i lever, mjälte och benmärg. Järnförlusterna uppgår normalt till 0,5 till 1,5 milligram järn per dag. Kvinnan har nästan dubbelt så stort järnbehov som man. Eftersom vi inte kan utnyttja mer än en liten del av kostens järn har man satt dagsbehovet till 10 milligram järn per dag för man samt kvinnor över 55 år. Och 18 milligram järn per dag för kvinnor i fertil ålder. Barnet har vid födelsen ett järnförråd som ska täcka behovet under det första halvåret. När barnets järnförråd börjar ta slut krävs det att man ger järntillägg i form av grönsakspuréer och fruktsafter, senare lever, kött och ägg. Vad ska jag skryta på något?